Tja! Idag är vi i bilen igen och nu tappade jag nyckeln. Tja! Idag är vi i bilen igen och det är dags för mera paddel. Men ni ska faktiskt få slippa se mig spela paddel. För idag ska jag filma och fota lite paddel. Och jag ska berätta mer alldeles strax. Okej, så idag så ska jag till Paddelpanorama och jag ska träffa Joakim från Sidespin. Bing. Han ska ta med sig, troligtvis blir det två spelare. Så vi ska filma, fota lite och det ska kretsa kring deras nya rack. Alltså Sidespin paddelrack som de ska släppa. Och jag tänkte att det vore lite roligt att filma lite behind the scenes. Så jag ska försöka komma ihåg, jag har med mig GoPro, vilket vi kan ge han en liten presentation först. Den kommer här. Denna GoPro är en liten ny leksak som jag skaffade för ungefär 2 veckor sedan. Jag har ju ingen GoPro längre för den ligger på havets botten utanför Portugal någonstans. Men jag har ju saknat den, så nu efter cirka ett år så blev den ny. Så den har jag med mig idag och ska försöka komma ihåg och sätta upp den på lite olika ställen och spela in. Ja, behind the scenes, hur det ser ut när vi kommer filma och fota det här. Så, det är bara att hänga med. Och på tal... på tal om ingenting. Idag så visade solen sig i nästan en timme tror jag. Och det var nog första gången i december. Men nu är klockan 4, så då är det kolsvart. Joakim, kul att träffas. Samma, var det bra? Ja, det var bra. Det ska bli skitkul. Kul. Jag bara ska hämta mina grejer och vi ses. Ja, jag har sett mig. Jag har badat. Thank you.
Tjena, mitt namn är Joaquín Salazar, 45 år, kommer från Argentina. Har spelat padel sedan jag var 15, så nästan i 30 år. Nu har vi Sidespin här i Sverige, som det är en av de äldsta varumärken som finns i världen. Det var faktiskt vår ägare Emilio Forge som har ändrat racket från trä till gummirack. Det är hans teknik för att lägga foam där i mitten. Nu har vi kommit till Europa och till Sverige. Hur många rack har ni då? I Argentina vi har mer än 50 modeller. Okay. Och sakta vi börjar ta dem till Sverige. Första kollektion 2020 vi hade 8 stycken. Och nu 2021 det kommer ytterligare 7 stycken till. Och vill man se dem är det bara gå in på er hemsida? Ja, ni kan kika där på webbsidan sidespinsverige.se eller på våras Instagram-konto sidespin-se. Kanon. Tack så mycket för idag. Varsågod, tack själv. Färdiga. Och stort tack till Joaquín för att vi kunde göra. Och tack till Peter och Bella som fick agera skådespelare och gjorde det sjukt bra. Det färdiga klippet, eller klippen, blir det förhoppningsvis. Alltså en video som blir på paddelbanan. Fokus på spelarna och på racket. Och sen ja, två mindre videor om de två olika racken. Förhoppningsvis blir det så och jag tänker att jag klipper in båda de färdiga filmerna. Eller alla tre blir det kanske då. Det som har blivit färdigt klipper jag in här. Utan att ha sett det så tror jag det blev ganska bra. Vi hade samma tanke kring filmen redan innan. Förstod vi när vi började prata om det nu. Så det kändes klart innan och jag tror jag fick med allt på plats här när vi filmade. Så jag tror det blev bra. Det var också lite bilder under hela tiden. Lite dels i sekvensen där vi filmade så bytte jag över och tog lite bilder. Och sen tog vi några andra bilder som jag redan visste att jag ville ta. Som vi stageade upp och tog. Och jag kan klippa in några av dem här. Jag hoppas det var någorlunda kul att kolla på. Det är sjukt kul att göra det i alla fall. Och det här, jag känner ju själv
hur mycket mer motiverad jag blir när det är något som jag tycker är kul, till exempel paddel, som jag filmar och sen också då filmar lite så här behind the scenes. Så det blir två bra grejer, eller jag hoppas att de blir bra. Och det var sjukt kul. Så det var allt för idag. Ha det gött. Hej. GoPro, stop recording.